Sorry att jag har samma kläder som jag hade förra luckan, men lucka 8, nu kör vi. It's the most beautiful time of the year. Lights fill the street spreading so much too. Lucka 8 är i samarbete med To Die For Swimwear och din hemsida som har super super duper fina bikinis. Och ni får då välja en helt valfri bikini från den hemsidan. Och det enda ni behöver göra är att 1. Följa To Die For på Instagram. Och deras Instagram är To Die For Swimwear. Och regel nummer 2 är att ni ska skriva en kommentar där ni skriver namnet på bikinin. Ni ska inte länka utan ni skriver bara namnet på bikinin. Vinnaren kommer att kontaktas via YouTube och där kommer jag då fråga om storlek och så vidare. Så det var allt för den här luckan. Hoppas ni tyckte om den, så hörs vi imorgon. Hejdå! Save a life.